Hej allihopa, hjärtligt välkomna ska det vara till körkortssidan.se. Vi hjälper er att ta körkortet snabbare, enklare och billigare på svenska, engelska och arabiska via vår hemsida och vår app Körkortsappen. Och vet ni vad det sa? Vi är tillbaka med 10 stycken körkortsfrågor, för det var jättemånga av er som sa att nej, men kom tillbaka med 10 stycken körkortsfrågor istället för de här korta frågorna som jag la upp på YouTube. Och jag håller med, det är 10 stycken körkortsfrågor är, man lär sig väldigt mer när man tar 10 stycken frågor på en gång. Så att vi återgår till det, till videorna som jag vet redan fungerar. Så att idag så ska vi ta 10 stycken nya frågor. Och idag så kommer du bland annat lära dig när du ska besiktiga en gammal bil igen. Och så kommer du lära dig vilken temperatur katalysatorn ska ha för att arbeta som bäst. Okej, så häng med, så kör vi igång med 10 stycken frågor på en gång. Och den första frågan lyder: vad ska du göra i denna situation? Stanna så fort du kan, köra om polisbilen och stanna snarast, följa efter polisbilen och stanna bakom den när den stannar, eller sakta in farten. Det är så här att polisens tecken, den går ju före precis allt annat. Trafikregler, vägmarkeringar, trafiksignaler. Så du måste verkligen lyssna på polisen. Och när du ser att polisen sträcker ut handen med bara handen eller skylten i det här fallet, så ska du följa efter polisbilen och stanna bakom den när den stannar. Du ska absolut inte ignorera, för då kommer det bli en polisjakt. Okej, okay. Så här ska du följa efter polisbilen och stanna bakom den när den stannar. Och det finns ju massa andra polisskyltar, eller polisanvisningar menar jag, som du behöver kunna. Och de finns på körkortssidan.se i kursen vägmarkeringar. Så där kan du lära dig precis allihopa. Lastbilar med släpvagn kan ha svårt i trafiken. Hur påverkar det andra trafikanter? Det kan vara svårt att upptäcka att lastbilen har släp. Lastbilar med släpvagn tar upp stort utrymme och kör ibland på flera körfält. Lastbilens släp kan ibland vara så tungt att det riskerar att lossna. Eller lastbilschauffören har tillåtelse att stanna när och var han eller hon vill. Alltså en tung släpvagn, den är ju stor, okej? Okay? Och speciellt när den har släp. Och du kommer att upptäcka att den behöver ganska stort utrymme, speciellt om du ska köra nära en tung lastbil med släp i samband med en cirkulation. Så att ibland så behöver den faktiskt ta upp 2 stycken körfält. Så att rätt svar i det här fallet är att lastbilar med släpvagn tar upp stort utrymme och kör ibland på flera körfält. Vad betyder detta vägmärke? Cyklister får ej köra på denna väg. Cykelbana finns och denna skylt uppmärksammar dig för det. Eller du varnas för att cyklister samt mopedister kan korsa eller köra in på vägen. Det här är ju ett varningsmärke och många förväxlar den med att det kanske är en cykelbana eller en cykelväg eller en cykelpassage eller en cykelöverfart. Men faktum är att detta vägmärke bara varnar dig för cyklister. Om vi går in på Transportstyrelsens hemsida så heter ju vägmärket A16 varning för cyklande och mopedförare. Och märket anger en vägsträcka där cyklande eller mopedförare ofta korsar eller kör in på vägen. Så att när du ser detta vägmärke så uppmärksammas du eller varnas du för att här finns det väldigt många cyklister eller mopedister. Så det kanske betyder att du behöver vara lite mer handlingsberedd på att det kan finnas många cyklister här. Okej, okay? Så att rätt svar här då. Du varnas för att cyklister samt mopedister kan korsa eller köra in på vägen. Det är juni månad och du har precis kontrollbesiktigat din gamla Mercedes och inte fått någon anmärkning. När måste du senast kontrollbesiktiga bilen igen? Augusti månad året efter, juni månad 2 år efter eller juni månad året efter?
Det är så här, när du ska vara kontrollbesiktiga bilen, det beror ju på när bilen togs i bruk. Så att en helt ny bil, den ska kontrollbesiktigas inom 36 månader efter att den har tagits i bruk. Därefter så ska den kontrollbesiktigas inom 24 månader. Och därefter så ska den alltid kontrollbesiktigas inom 14 månader. Så att det här är ju en gammal bil, så att den här bilen har varit i trafik ganska länge. Och då förstår man ju att den alltid måste kontrollbesiktigas inom 14 månader. Så att om den har kontrollbesiktigats i juni månad, då är det inom 14 månader så ska den kontrollbesiktigas igen. Så det betyder ju att senast augusti månad året efter så måste den kontrollbesiktigas igen. Så att här är rätt svar, det första alternativet, augusti månad året efter. Okej? Okay? Hur snabbt får du köra om du kör en personbil med en tillkopplad bromsad lätt släpvagn? Är det 50, 60, 120 eller 80 km i timmen? Och här måste du vara väldigt uppmärksam, för att här vet du, står det med en tillkopplad bromsad lätt släpvagn. Om vi kollar här på Transportstyrelsens hemsida så står det: du får köra högst 40 km i timmen med obromsad släp och släp eller husvagn, eller högst 80 km i timmen med bromsad släp eller husvagn, eller obromsad släp eller husvagn under vissa omständigheter. Vi ska inte gå in nu på alla de här vissa omständigheterna, men det här var ju en fråga om hur snabbt får du köra med en tillkopplad bromsad lätt släpvagn, och då är det ju max 80 km i timmen. Hade den varit inte bromsad så hade det varit max 40 km i timmen. De här frågorna de finns på körkortssidan.se, och det här är kursen teoriprov. Så att det här är som ungefär det riktiga teoriprovet som du kommer att göra hos Trafikverket. Och sen kan du faktiskt göra, som du ser här, prov efter kategori. Så säg att du vill öva extra mycket på just miljöfrågor, då kan du göra kursen här. Men den riktiga kraften, den ligger i kursen steg för steg. Går igenom alla steg där så kan jag nästan garantera dig att du kommer att klara teoriprovet om du verkligen går igenom alla steg. Och där kommer du behöver inte oroa dig för vad du ska plugga idag, utan gå bara igenom alla steg, och när du är klar då kommer du att vara redo för teoriprovet. Om du går in på körkortssidan.se så rekommenderar jag dig att prenumerera på vårt nyhetsbrev, och då kommer du få 10-stegsmetoden helt gratis med tips som jag lovar dig kommer att spara dig väldigt mycket tid och pengar. Och det är lite tips och hemligheter som vi trafikskolor använder för att du verkligen ska gå i mål med körkortet. Så jag rekommenderar dig att verkligen prenumerera på det här nyhetsbrevet helt gratis. Okej, vi går vidare. Vilket vägmärke förbjuder dig att köra om en traktor? Är det A, B, C eller D? Här måste vi förstå vägmärkena. Så att om vi börjar med A, den förbjuder dig att köra med en traktor. Okej? Okay? Så att har du en traktor så får du inte köra här. Det är det vägmärke A säger. B, den säger att här råder omkörningsförbud. Okej? Okay? Och omkörningsförbudet, den betyder att du inte får köra om motordrivna fordon med fyra hjul. Nu gjorde jag åtta. Fyra hjul. Så att du får med andra ord köra om MC. Okej? Okay? Men annars så får du inte köra om motordrivna fordon med fyra hjul. Vägmärke C, den säger att här råder det en rekommenderad maxhastighet på 50 km i timmen. Så att det är ingen hastighetsbegränsning, utan man rekommenderar att man kör max 50 km i timmen. Och det är ett vägmärke som förbjuder tunga lastbilar att göra en omkörning. Så att den är just specifik för tunga lastbilar. Så att i det här fallet så är ju frågan: vilket vägmärke förbjuder dig att köra om en traktor? Så då betyder det att det är vägmärke B, för att den förbjuder dig att göra en omkörning av motordrivna fordon, och en traktor har ju fyra hjul. Så att här är rätt svar
B. Du närmar dig en korsning där detta vägmärke sitter. Vad är det som gäller? Jag har väjningsplikt åt alla fordon i korsningen. Om jag ska svänga vänster så har jag rätt att köra före alla andra i korsningen. Jag ska endast lämna företräde åt det som kommer ifrån höger. Eller jag bör stanna här och ta en paus. Så det här vägmärket är ju bland de absolut vanligaste vägmärkena som finns ute i trafiken. Och den betyder att du har väjningsplikt. Så vad betyder väjningsplikt? Det betyder att du måste lämna företräde. Och vad betyder det? Jo, du måste låta andra fordon i korsningen köra först. Okej? Så att du måste vänta här på din tur och låta andra fordon alltså passera. Och när det är säkert och fritt från trafik, då kan du köra i korsningen. Så här är rätt svar. Jag har väjningsplikt åt alla fordon i korsningen. Får du göra en U-sväng på en landsväg? Ja, om sikten är tillräcklig och utrymmet är stort. Nej, det är förbjudet. Eller ja, men endast där det finns en busshållsplats. På landsväg är ju en farlig väg, och det är på grund av att oftast så är körbanorna inte skilda och eller avgränsade. Det är oftast en ganska hög hastighet, och man har mötande trafik och man kan ha trafik bakom sig, och vill man göra en vänstersväng på landsväg eller högersväng så är det förenat med mycket fara. Och jag har en video faktiskt på YouTube som beskriver exakt hur man kör på landsväg, så sök bara på landsvägskörning så kommer du att se den videon. Så att du får faktiskt göra en omkörning. Så att här är faktiskt svaret ja, om sikten är tillräcklig och utrymmet är stort. Men jag skulle absolut inte rekommendera det. Men lagen säger ingenting om att du inte får göra det. Men jag skulle absolut inte rekommendera det i alla fall. Vad är vattenplaning? När bromsarna slutar fungera i kontakt med vatten, när bilen förlorar greppet om vägbanan och glider / surfar på vattnet, eller när bilen bromsas plötsligt i kontakt med mycket vatten. Vattenplaning är kanske den värsta halkan som man kan råka ut för, mycket värre än när det är väldigt halt ute, för att bilen förlorar kontrollen helt. Okej? Och det händer när man kör i en högre hastighet och där man liksom svävar på vattnet. Alltså man förlorar kontrollen helt. Och det betyder ju att rätt svar här är att när bilen förlorar greppet om vägbanan och glider surfar på vattnet. Och risken för vattenplaning ökar ju stort om man har en hög hastighet. Men även om man har breda däck, för då blir ju en större yta som man kan glida på vattnet med. Man får ju självklart, du vet, panik då, och du vet, och man vet inte riktigt vad man ska göra. Men det man ska försöka ha i åtanke då, det är att man inte svänger eller, du vet, gör massa konstiga rörelser, utan du ska försöka ha ratten eller riktningen på vägbanan, så att när du får grepp igen så kommer du att fortsätta i färdriktningen och inte ut mot diket. Okej? Så att när bilen förlorar greppet om vägbanan och glider / surfar på vattnet är rätt svar här. Vad är sant om katalysatorn? Den tar bort alla giftiga ämnen från avgaserna. Den tar bort all koldioxid. Eller den ska vara varm för att fungera optimalt. Så katalysatorn finns i nästan alla de moderna bilar, och den tar bort väldigt många farliga ämnen ifrån avgaserna. Däremot så tar den inte bort koldioxid, som är den största orsaken till växthuseffekten. Men katalysatorn måste vara varm för att fungera. Och en väldigt vanlig fråga som du kan få på teoriprovet, det är vilken temperatur är vilken temperatur arbetar katalysatorn som bäst? Och det är 400-600 grader, och det är därför man ska använda en motorvärmare, för den gör att katalysatorn är varm direkt vid start,
istället för att du måste köra vet, en stund tills att katalysatorn blir varm. Det är därför man inte rekommenderar korta resor, för då fungerar inte katalysatorn alls. Så att här är rätt svar att den ska vara varm för att fungera optimalt. Hörru ni, glöm inte att prenumerera och ge en tumme upp om du känner att du har fått värde. Och så syns vi nästa vecka i nästa avsnitt utav 10 stycken körkortsfrågor. Kom ihåg, kör försiktigt och håll avståndet.